85. Tredje pris. Lila rock, nummer 55. Fjärde pris, blåprickig rock, nummer 82. Därför nio lock ner. Femte pris, blåprickig rock, nummer 7. Och sjätte pris, lila rock, nummer 77. Och dagens pris kan anslås vid fikeriet. Vi går direkt här, du har vunnit det här. Vad är det? Vem har de? Ja, det är klart. Vad är det mitt? Det är bara så ska.